Välkommen att fira gudstjänst med oss i Sankt Johannes kyrka. Vi har två sångare med oss här ikväll, Beatrice Fenelius och Andreas Berglund. Kristin Ödell spelar piano och orgel och jag heter Ulrika Morén. Nu så börjar vi vår gudstjänst med att vi låter klockorna ringa. Oh.
Adventsljusen tänder vi ett efter ett. En brinnande bön för sanning och rätt. Det tredje ska lysa för alla som lider, som kämpar och drömmer om lyckliga tider. Adventsljusen tänder vi ett efter ett. En brinnande bön om sanning och rätt. Jag läser evangeliet för tredje advent. Det hämtas från Matteus evangeliets 11:e kapitel. Johannes fick i sitt fängelse höra om Kristi gärningar. Och han skickade några av sina lärjungar för att fråga honom: är du den som ska komma, eller ska vi vänta på någon annan? Jesus svarade dem: gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser.
att blinda ser och lama går. Spetälska blir rena och döva hör. Döda står upp och fattiga får ett glädjebud. Salig är den som inte kommer på fall för min skull. När de hade gått började Jesus tala till folket om Johannes. Vad gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Nej. Vad gick ni då ut för att se? En man i fina kläder? Men de som bär fina kläder finns i kungapalatsen. Vad gick ni då ut för att se? En profet? Ja, och jag säger er, en som är mer än profet. Det är om honom det står skrivet: se, jag sänder min budbärare före dig. Han ska bereda vägen för dig. Sannerligen, ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen. Men den minste i himmelriket är större än han. In the sky, little land.
Vad är det du hör? Oändliga spellistor med julsånger på radion. Skarpa ord och regler från myndigheter. Ekande tystnad där rösterna från dina kära borde ha varit. Vad är det du ser? Blinkande ljusslingor kring alla fönster. Mer och mer desperata reklamkampanjer som vill att du ska handla trots allt. Mörker så kommer så tidigt på eftermiddagen så det känns som ständig natt. Vi omges av buller i ljud och bild. Så brukar det vara. Och ett sånt här ovanligt år kan till och med frånvaron av ljuden och de vanliga synintrycken kännas påträngande. Vi behöver kanske än mer än förut en svag ton. En strimma ljus som bryter fram genom bruset. Johannes döparens lärjungar, de såg och hörde sjuka som blev helade. Människor som fått ny kraft, ett nytt liv. Som inte längre bar etiketten fattiga, utan hade fått en ny sorts rikedom. Kan du se vad jag ser? Att idag kan också sjuka bli friska. Förändringar kan innebära nya möjligheter som vi inte har sett förut. Kan du höra vad jag hör? Människor som pratar om längtan och närhet. Som hittar en ny sorts rikedom i gemenskapen vi tog för given. Mörkret är påtagligt nu, både fysiskt och i hela samhället, när vi tvingas vara ifrån varandra under advents- och jultid. I mörkret kan vi se små ljusglimtar om vi tittar riktigt noga, höra tonerna av änglakören om vi riktigt lyssnar efter. Vi förbereder för jul. Vissa av oss med större entusiasm än förut, när tiden kanske räcker till mer än vanligt. Andra av oss förbereder inte alls. För vad finns det ens att förbereda nu när det inte blev som vi hoppades? Förberedelsen är viktig. Den är till och med nödvändig för att det vi väntar och hoppas på ska kunna komma. Eller egentligen för att vi ska kunna ta emot. Johannes döparen fick uppgiften att förbereda för Jesus framträdande i offentligheten. Han beredde väg genom att ropa och gorma, skälla ut ledare och säga några sanningens ord till dem som gick ut i öknen för att höra på. När Jesus börjar tala på egen hand är stämman lugnare, mildare, men full av både allvar och kärlek. När vi förbereder oss i år, bereder väg för Herren hos oss, så låt oss komma ihåg vem det är vi väntar på. En Gud i mänsklighet, ett skrikande nyfött barn i djurens halm. En kung med törnen som krona. Gud vet, och Kristus har själv upplevt hur livet förändras och hur allt vänds i mörker. Men Gud vet också, och Kristus har visat, att mörkret inte kan vinna. Det finns alltid liv, alltid ljus, alltid hopp och nya möjligheter. Spana efter dem, lyssna efter dem nu i adventstid. Och förbered dig i år igen för ett under. Kungarnas kung, ett nyfött lindat barn i en krubba. Nu ska vi sjunga psalm 103. Bered en väg för Herren. Mm.
Vi ber. Gud, vi upplever nu ett advent som inte liknar något annat. Låt oss få höra och se små tecken på att du är nära. Hjälp oss att förbereda oss på julen, på att ännu ett år få ta emot dig som ett litet barn. Gud, vi ber för dem som är ensamma just nu. Hjälp oss att nå varandra på det sätt som vi kan. Låt gemenskapen hitta nya vägar och former. Kom med tröst till dem som sörjer, kraft till dem som kämpar. Gud, du som har visat vägar ut ur mörker förut, öppna våra sinnen för det oväntade. Kanske kan den här julen få betyda något nytt, något mer. Gör oss påhittiga, modiga och hoppfulla. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin frid och fred. I Guds, Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Sover de som önskar tid.